Igår störtregnade det nästan hela dagen med hård blåst därtill och åska. Det är ändå härligt att vara ute då. Dubbla regnkläder och många par handskar att byta emellan. Tänk att det var 37 grader varmt för exakt en vecka sedan. Och idag startar jag dagen i täckväst och mössa. Det är verkligen tvära kast alltså, vädermässigt, vid den här tiden på året. Jag tycker det är ganska häftigt att vara med om det. För ett gäng år sedan, jag tror att det var 2015, då hade vi en julimorgon i början av månaden 2 plusgrader när jag gick ut på morgonen, och det trodde man ju knappt var sant. Men som tur är blir det lite varmare när man arbetar ändå. Nu ska vi se. Det här vädret är ju också, alltså det är toppen för grönsakerna. Vi har jättevarma dagar med sol och jorden värms upp och det är liksom bara superhärligt. Och sen kommer det en period med regn som verkligen blöter jorden. Och sen bara poff, säger det. Och ogräset också. Ni ser ju här i den här nya delen av köksträdgården där vi tog bort presenningen i maj. Och vad otroligt det växer nu. Så rödbetorna börjar att bulla upp sig och tomaterna, cikoria. Jag såg massor med paprikor som kommer här. Och några av dem har jag faktiskt en liten lapp. Shornaka lakomka. Jag har köpt en del såna ukrainska läckra sorter som tål frilandsodlingen väldigt bra. Så nu hade jag tänkt att jag skulle ta tag i tomaterna. Ni ser ju vad de blir. Alltså om man inte tar hand om tomaterna och binder upp dem och beskär dem så blir de så jobbiga att ha att göra med. Så att jag brukar faktiskt trimma dem ganska hårt under sommaren. Så här ser du hur jag har tagit bort en del bladmassa och sidoskott och behållit klasar med frukt och 1 eller 2 toppar per planta. Och alla de här plantorna blommar otroligt villigt och kommer att leverera massor med frukt hela vägen in i september. Och sen början av oktober brukar jag kunna plocka de gröna frukterna som är kvar. Nu ska vi köra ett litet varv med saxen på de här tomaterna också. Praktiskt med klädhängare mitt i odlingen. Så.
Det är helt klart lite sent att binda upp dem nu, men bättre sent än aldrig. Och inom ganska kort tid så kommer de här vara urtjusiga. Mer info exakt om hur jag gör när jag trimmar mina tomater, det kan du hitta på Skillnadens blogg. Så om du kikar i beskrivningen så finns det en länk där som visar precis hur jag gör. Det här avsnittet skulle egentligen handla om gödsel på sommaren. Eftersom alla växterna behöver extra näring nu när de växer så mycket. Men sen kom alla de här väldiga regnen under senaste veckan. Och då blev det akut med någonting helt annat. Så nu ska vi ge oss ut, inte på snigeljakt, utan på snigelbekämpning. Här på vår tomt och i områdena runt omkring finns dessvärre alla möjliga sniglar och snäckor som kan ge problem i en grönsaksodling. Jag är inte förskonad. När mördarsniglarna kom hit kring 2014 så tog det mig några år att hitta en bra strategi för att bekämpa. Och ett sätt att tänka på bra vis kring det här. När man bor som vi gör på landet med mycket naturområden runt omkring och en del av tomten som mer eller mindre är vildvuxen, så går det faktiskt inte att använda de här råden för bekämpning som är anpassade till mer ordnade villaområden och som ofta kommuniceras i sociala medier och tidningar och i tips i medier i övrigt. Faktum är att jag ibland, hoppas att jag inte stöter mig med någon, kan bli lite provocerad till och med av de här lite fjuttiga råden när det gäller snigelbekämpning. För att den typen av lite mer småduttiga och pluttiga bekämpningsmetoder stjäl väldigt mycket tid från fokus på att odla grönsaker, att vara ute och njuta i sin trädgård, att leka med barnen ute. Jag läste ett mejl från en läsare apropå det tips som jag snart ska dela om min egen bekämpning, som sa att Gud, det här har verkligen gett mig tid att höja blicken i trädgården och inte bara gå omkring och vara superfokuserad på att hitta sniglarna. Och de sniglarna som jag inte hittar fokusera på den skada som de kommer att orsaka. Så att mitt bästa tips till dig som vill odla mycket grönsaker är att hitta en jättebra strategi som sparar dig tid. Och också den här mentala delen i att känna glädje i sin odling och att inte varje dag behöva gå ut och känna att fasen också vad de har förstört. Som sagt, jag har alla sniglar som man kan tänka sig i trädgården och också i omgivningen. Och ni ser ju hur det ser ut. Det går inte att gå omkring här med en gräsklippare 2 gånger i veckan eller flytta på stenar och inte använda trämaterial. Det här är en levande miljö och här lever alla möjliga djur, insekter, människor. Och vi behöver samsas och på ett eller annat sätt hitta vägar igenom för att också kunna odla grönsaker. Människan har odlat grönsaker i alla tider. Och om du inte har lust att ägna dig åt snigelbekämpning så måste du också ta med i beräkningen att alla de grönsaker som du behöver köpa i matbutiken, tro inte för en sekund att de är odlade utan någon typ av bekämpning för att hålla sig friska och fina och vara säljbara i butik. Så du kan ju också välja att göra en del av den bekämpningen hemma och få mycket bättre grönsaker. Jag tänkte ta några minuter och dela min strategi för grönsaksodling i snigeldrabbat område på en stor och naturnära tomt, och jag har med mig en säck med någonting som heter Ferramol. Och jag ska också vara 100% transparent och säga att jag använder det här medlet i min egen trädgård. Jag säljer också det här medlet i min egen webbutik, för det här är det bästa och mest effektiva. Det finns många olika märken, men det här är det som är överlägset effektivast och har en sammansättning som funkar så himla bra. Det här är alltså ett snigelmedel, ett snigelpellets kan man säga. Och det består av ett ämne som heter järnfosfat. Och det är icke att förväxla med det som heter järnsulfat.
Järnfosfat är ett medel som är godkänt för snigelbekämpning och det har passerat alla olika kontroller. Och jag tycker det är jätteviktigt att vi i våra trädgårdar och miljöer generellt använder metoder som är just godkända. Att inte snöa in på saker som vi sett någon annan använda i andra länder eller liknande, utan vi måste använda de här metoderna som är godkända för vår miljö. Och det här är ett medel som är godkänt för snigelbekämpning i Sverige, och det är också ett medel som är godkänt för att användas inom ekologisk odling. Så det är så bra det kan bli bara. I min egen köksträdgård så odlar jag 1 ton grönsaker ungefär, skördeklara grönsaker under ett år. Och det är väldigt viktigt tycker jag att bära med sig det, att det går att uppnå väldigt fina resultat även på en plats där man har mycket sniglar. Och jag spenderar 0 tid under säsongen med att samla sniglar, att klippa sniglar aktivt, liksom gå ut 1 timme, 2 timmar. Jag räknar aldrig sniglar, utan det enda jag gör är att jag har allt mitt krut liksom i den här metoden. Och jag har inte hittat på det här själv, det är viktigt att betona också, utan det här är väl beprövade metoder och jag följer bara instruktionerna som finns på påsen. Jag använder 3 stycken sådana här säckar, det är 5 kilo i varje, under säsongen. Så en på våren, en på sommaren och en på sensommaren. Och det brukar vanligtvis vara läge för den andra omgången nu efter midsommar, för då brukar det komma lite mer regn och då kommer ju sniglarna in. Och den här säcken räcker till en behandling för en yta på ungefär 2000 kvadratmeter. Och vår tomt här uppe är på 2400 kvadratmeter. Så jag drygar ut det lite grann. Och det jag gör är att jag går över hela vår tomt, inklusive områdena som är runt omkring. Och nu ser jag alla beteshagar och sånt där. För det är här nu när det regnar. Om man går ner här så är det som en stor, alltså det är en armé av sniglar som kommer från ytterkanterna rakt in i tomten. Så för mig är de här områdena de absolut viktigaste att göra en bekämpning på. Det är i första hand inte just i köksträdgården. Jag har ju sniglar där också, men det är härifrån de kommer. Och om jag begränsar sniglarna här så når de inte i lika stor utsträckning till köksträdgården. Jätteviktigt. Så oftast börjar jag nu i ytterkanterna, går runt hela tomten, som inte är så stor egentligen, och därefter går jag över liksom hela tomten. Och i princip så går det till så att jag tar upp en näve snigelmedel och sen kastar jag ut det ungefär som när man sår gräs. Jag kan demonstrera lite här. Jag har en näve och sen kastar jag ut det. Så. Och så gör jag detta över hela området. När barnen var små och jag inte hade, jag har barnhöften kvar fast med snigelmedel nu. När barnen var små så kunde jag inte göra liksom hela tomten på en och samma gång. Då brukade jag dela upp det i 3 stycken delar och göra en del per kväll. För det är kvällen som är det bästa att göra detta på. Och det har att göra med att sniglarna är väldigt aktiva på kvällen. Men det här är också ett medel som kan vara begärligt för fåglar. Och vi har väldigt mycket kajor i våra stora träd. Och om jag lägger ut det här på dagen så kommer kajorna och pickar upp en del av det. Och det vill vi ju inte. Så kvällen är det allra bästa. Och nu vet jag att det är flera som tänker så här att men gud, jag har provat det här. Och det var ingenting som var kvar. Fåglarna åt upp allt. Och det spelar ingen roll om fåglar eller någon annan skulle råka äta upp det här heller. För 1, det är inte skadligt. Och 2, det blir över till sniglarna. Den här vägen till exempel, fy fasen vad det är sniglar här. Hej då med dem.
Det här medlet är ju inte skadligt för grodor, fåglar, betesdjur, husdjur. Utan det är just det som ligger i att det är godkänt. Man har kollat alla de här sakerna. Och det finns inga restriktioner för att använda det för liksom privatpersoner. Man behöver inte ha gått någon kurs och sådär som det kan vara för andra bekämpningsmedel. Det tycker jag är viktigt. Här runt växthuset är det bedrövligt. För här, fasen vad det kommer in alltså. Så runt omkring växthuset är jag väldigt noga med att lägga ut. För att i den mån det går förhindra att sniglarna kommer in i växthuset. Här ska det kastas ut. Många som undrar om man kan kompostera när man har mördarsniglar. Och är oroliga för att det ska finnas både ägg och sniglar i själva komposten. Och helt ärligt så är ju komposten världens bästa ställe. För här är det ju så koncentrerat. Sniglarna älskar att leva här. Och här är det ju bara att strössla ut snigelmedel lite då och då. Begränsar man antalet väldigt effektivt. Det är lite svårt att säga exakt liksom hur snabbt man ser effekten av det här. Jag har en annan tomt ju, där jag odlar grönsaker i ett väldigt snigeldrabbat område. Och där jag fick veta när jag köpte fastigheten att grannarna hade slutat odla grönsaker och lagt sig igen sin köksträdgård. Och det lät så himla synd. Så jag köpte dem en säck med snigelmedel och bad dem prova. Och sen gick det, kan det ha varit 2 veckor eller någonting. De klippte och samlade så otroligt mycket sniglar. Men sen kom de och sa att vet du Sara, vi tror att vi ska börja odla grönsaker igen. Så det kan göra jättestor skillnad på ganska kort tid. Men det kan också vara så att du ser förändringen över lite längre tid. Och i min köksträdgård, om jag skulle hålla upp med det här så skulle jag väldigt snabbt se den stora ökningen av sniglar. Och som skulle göra det nästan till omöjligt för mig att odla alla de här grönsakerna. Och det skulle ju vara tråkigt för oss rent matmässigt såklart. Men också det här att jag skulle förlora en så stor del av min identitet nästan här som ju finns i att odla grönsaker. Jag älskar ju det här. Och det här är verkligen någonting som köper mig en möjlighet att göra det som jag kanske gillar allra mest. När jag har tid över. Om du, precis som jag, odlar svamp i trädgården, då skulle jag säga att det här är nästintill omöjligt att vara utan. För att sniglarna går på svampen något gruvligt. Och jag har ju flera svampodlingar mitt i köksträdgården nu som jag verkligen vill ta hand om. Så det är jätteviktigt. Jag tänker det här som jag sa förut att den här plätten faktiskt producerar så väldigt mycket mat. Totalt under året så räknar jag med att köksträdgården producerar 1 ton skördeklar mat per år. Den här ytan som vi står i nu, den gjorde jag till min senaste bok som heter Skillnadens 31 gröna dagar. Och totala ytan på den här delen, det här kvarteret av köksträdgården uppgår till 31 pallkragar ungefär. Och den här ytan som är förhållandevis liten, den producerade det året som jag skrev den här nya boken motsvarande dubbel
mängd grönsaker än vad Livsmedelsverket rekommenderar en familj som vår att äta. Det är anmärkningsvärt, det är fantastiskt och så jädra häftigt att jag klarar av att odla all den här maten. Och du också. Och det kräver ju, när vi har de här ytorna, att vi också liksom använder smarta sätt för att nyttja vår tid och våra resurser så att vi kan odla den här maten om det är möjligt. Och där kan snigelmedlet vara en jättebra hjälp faktiskt. Så mitt bästa tips är att skippa de här små futtiga fällorna. Ge dig inte ut och samla eller klipp, utan lägg tiden på andra värdefulla saker. Familjen och grejer som är roliga. Att odla, skörda, äta, njuta av trädgården. Och så låter du snigelmedlet göra jobbet istället. Nu har jag som en mycket privilegierad mamma faktiskt varit ensam hemma i en hel vecka, och om några timmar kommer min familj hem. De har semestrat och badat och grejat på Öland i en vecka. Så nu ska jag börja förbereda mat, och det ska bli underbart när de kommer hem och hela huset fylls med liv. Och det är äntligen någon som äter någonting som gör någon skillnad i köksträdgården. Jag vet inte om du kommer ihåg att vi rensade morötter för några veckor sedan. Voilà, så här ser det ut nu. Jag har så mycket sommarmorötter att skörda, och jag tänkte att de här skulle vara bas faktiskt i kvällens middag. Med ett gäng tonåringar hemma så är asiatisk mat väldigt uppskattad. Så jag hade tänkt att jag skulle göra såna här vietnamesiska vårrullar. Och tempura gillar vi. Och en gurksallad. Så det blir lite plockmat. Oj, de växer så tätt så ibland är de svåra att få upp. De här morötterna nu, om de ska orka växa, inte minst vintermorötterna bakom mig, så måste ju de ha lite extra näring nu på sommarkanten. Och jag hoppas nu att nästa vecka att jag kan gå ut och visa mina mixturer och ge dig lite tips om hur du kan ge växterna lite extra näring på sommaren. Tack snälla för att du följer med i min odling under säsongen. Hoppas att du har många härliga grönsaker att njuta av. Läs och följ mer om Skillnadens trädgård på www.sarabackmo.se. Ha en underbar vecka. Hej då!